400 meter under jord jobbar Volvos nya fjärrstyrda hjullastare. Uppe på ytan sitter föraren i ett varmt, ljust och bekvämt kontor. PIM-projektet har efter 2 år gått i mål. Huvudmålen vi har haft är att bevisa att den här tekniken som vi har jobbat med internt, att den är attraktiv i en kundapplikation, en kundmiljö. Och man har fått upp en förståelse för att det är med industriella applikationer i mobila nätverk till exempel. Det är någonting som inte är science fiction, så det kommer verkligen ganska snart. PIM-projektet, Pilot for Industrial Mobile Communication in Mining, är ett av forskningsinstitutet RISE många projekt som ska leda svensk industri mot ökad digitalisering. Bland andra Ericsson, Volvo, Telia och ABB har alla bidragit med sin absoluta spjutspetsteknik. I Bolidens gruva i Kankberg har försöken pågått mitt i den dagliga produktionen. Och tanken är att man med effektiv digital teknik ska öka både säkerhet och effektivitet. I en gruva så har man ju perioder när det inte är lämpligt att vara där, till exempel efter sprängning. Det kan ibland ta flera timmar att ventilera ut spränggaserna. Det vore ju helt fantastiskt om man kunde fortsätta med arbetet och producera malm även under de perioderna. Det mobila nät som Ericsson byggt i Kankberg innehåller den absolut senaste mobiltekniken, som nu är så snabb och driftsäker att man alltså kan fjärrstyra en hjullastare nere i gruvan. Det har varit en hård väg framåt och många utmaningar, men jag tycker vi har nått riktigt bra resultat. Vi har ju designat det för att det ska vara vassare än det som finns ovan jord, och det har vi kunnat bekräfta. I en gruva behövs ventilation, både för att forsla bort farliga gaser och för att transportera ner syre i gruvgångarna. Ventilationen är energikrävande, men med uppkopplade sensorer har ABB installerat en så kallad smart ventilation som sparar energi samtidigt som man får en bättre luftkvalitet. Med den absolut senaste tekniken inom mobil kommunikation och automation har PIM-projektet visat att framtidens gruva kan göras effektivare och säkrare. Och som en bonus kan nu alla som jobbar i Kankbergsgruvan surfa på sina smartphones och ringa hem. Något som faktiskt är helt nytt 400 meter under jord. Vi har sett så många innovativa tankar och idéer födas i projektet och som vi nu ser är på väg mot att bli verklighet. Och det är precis det som är målet för RISE verksamhet, att hjälpa svenskt samhälle och näringsliv att bli bättre och mer konkurrenskraftigt.